är det en stor ära att presentera på scen. Det ska bli gospel, det ska svängas och klockorna svartnar inne. Välkomna på scenen, Per-Erik Hallin. Nu ska ni få höra en helt ny sångtext. Det är ingen vanlig jul det här. Det är julen år 2000 i den tideräkning som utgår ifrån Jesu födelse. Det största miraklet i hela människans historia. Och om det är någon som skulle få hyllas då, så är det han som är huvudpersonen för hela julen. Och därför så vill jag tillsammans med kören här sjunga en födelsedagssång till Jesus, julen år 2000. Not in a way we could conceive. 2000 years ago on Christmas Eve, God's only son Emmanuel, you left your majesty and glory to write the awesome gospel story. We're gazing at the star that shines so bright, together with the shepherds in the night. And all the evil powers shake and tremble at thy sight. To them your devastating danger, this little baby in a manger. We're singing on your birthday, with all praise and rejoice. Make a joyful noise. You're the one we waited for. Singing on your birthday, the whole creation rejoice. Make a joyful noise. You're a king forevermore. The miracle inside your mother's womb, your death upon the cross, the empty tomb. Throughout the course of history, the message has gone forth. It has been told among the nations. Now